Det är sannoliken en stor dag, mina vänner. Den ohotade kungen när det gäller vispop har slagit till igen. Och denna gången med en härligt vacker sång som ger oss en exklusiv inblick i den folkkära artistens privatliv. Vi har lyckats få honom hit till studion och mina damer och herrar, jag ger er Kenny Gränberg. Sen ut, jag tänkte vi kunde snacka, slå ihjäl någon minut. Får jag bjuda på något, kanske ett glas vin. Jag har inget särskilt för mig och du är fin. Du kanske känner igen mig från tv eller så. Jag var med nyhetsmorgon i november 02. De spelar mina sånger på radion ibland. Sollentuna med radio i första hand. Jag skriver sånger om livet rätt djupa och tunga. Och de pröjsar rätt bra för att höra mig sjunga. Om du är på ska jag sjunga för dig. Om du hänger med hem till mig, för det är jag som är Kenny. Hör du vad jag sa? Jag som en Kenny. Det är mig alla flickor vill ha. Det är jag som en Kenny. Jag är en rastlös själ. Jag är en bräcklig poet. Mitt hjärta är sprucket för all evighet. Och ingen förstår mig förutom just du. Ja, vi connectar, det känner jag nu. Kom, vi drar härifrån. Vi bara sticker in. Jag har en flaska rött och en brie i hatten. Och kanske jag skriver en sång om just dig. Kanske om du ligger med mig, för det är jag som är Kenny. Hör du vad jag sa? Det är jag som är Kenny. Det är mig alla flickor vill ha, för det är jag som är Kenny. Kenny, är jag som är Kenny. Är jag med?